Välkomna till mitt fjärde, tror jag det blir, och slutgiltiga hem i Göteborg. Hoppas att jag har badkar, snälla, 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 snälla. Ja! Jag har badkar, tack Göteborg, jag älskar dig. Jag ser verkligen ut som skit just nu, vi har åkt bil precis hela dagen och jag är så himla trött. Men ja, stor eloge till vårt team och framförallt till Emanuel och Marcus som har kört hela vägen. Det är imponerande hur de orkar köra från Övik till Göteborg på en dag. Och jag är helt död, jag vill bara lägga mig ner här i min säng och sova. För jag är så himla trött. Så det är det jag ska göra nu. Oj, nu råkar jag släcka också. Så nu ska jag sova. Men god natt, vi ses imorgon, puss och kram. God morgon. Nu är vi i Marstrand och ska filma. Och så ser ni. Det här är helt magiskt. Jag har klätt mig lite optimistiskt idag. Så jag har ett gult linnehund här som är jättebra på mig. Den här som jag har på mig i en av... Gud. En av de här inslagen. Min sommaroutfit. Och jag tror att det var lite optimistiskt att ha här. För det blåser ganska mycket. Men vi får se. Vi har flyttat i bilen för att hämta det i värsta fall. Och... jag är jättetaggad, jag har varit jättetrött för vi kom som sagt i Göteborg jättesent igår. Men nu ska vi vara i Göteborg hela tiden vi är här. Ah! Eller vi ska bo i Göteborg, vi kommer åka runt omkring Göteborg. Vi kommer åka ner till, ja nu minns jag inte var det var, men långt ner. Lämnar de mig? Ja nu går alla. Ah! Nu måste jag följa med. Sluta vlogga Antonia. Okej, okay, nu har vi sänt klart och håller på att packa ihop. Hoppas att vi kollade på dagens avsnitt. Så här fabulöst ser det ut sen när vi packar ihop. Och jag känner sig på dåligt samvete. Det känns som att det var enda klipp efter att vi har sänt färdigt så började jag vlogga. Och så ser man vad i bakgrunden och alla andra jobbar och jag inte gör det. Jag har hjälpt till. Det har jag. Fast Marcus lägger upp klippet så att det ska gå upp. Så att har ni lyckats missa de här livesändningarna så ligger de på Sprays kanal. Försnacket missar ni tyvärr, men ni missar inte själva avsnittet. Så gå in och kolla på Sprays kanal. Alla länkar och all information som ni behöver kommer ligga i min description box. Och sen så följ också mig på Snapchat, för där lägger jag upp alla uppdateringar om vad vi gör, när vi gör det och var vi är någonstans. Nu är vi i Marstrand och här ser ni borgen. Jag har aldrig varit här innan så jag tycker det är jättekul. Jag älskar Göteborg och jag älskar allt som har egentligen. Jag älskar båtar och jag älskar havet och vattnet, så jag tycker det är jättekul. Och de har någon slags seglartävling här nu i bakgrunden, jag vet inte om de har det, men det är en man som håller i en mikrofon. Så det är jättekul, vi kanske ska ta med er dit ut och kolla. Varje vlogg, ja. Vad tycker du om dagens? Ja men det blir så. Jag är lite stressad, jag är inte så vanat. Jag har ju inte det, så jag får bara tänka. Det blev ju bra, planerat eller inte, det blev jättebra. Vi alla är nöjda, tror jag. Jag tror att vi är också väldigt nöjda, hoppas jag. Och nu förhoppningsvis ska vi stanna. Oj, sladden. Nu ska vi stanna kvar här en sån, tror jag. Jag tog inte med min badkläder för jag fick information att det skulle bli väldigt tight schema. Så jag trodde att jag skulle hinna bada. Och Emil tänkte att jag skulle köpa en scuba dive suit. En wetsuit som finns nere till. Jag vet inte riktigt. Det kommer nog inte funka med min tens. Jag får nog sitta i det jag har på mig helt enkelt. Och sen så ska vi bege oss mot Göteborg. Jag ska göra nya naglar. Och nu då blir det hejdå till mina orangea naglar. Jag är lite sugen på att göra gula naglar idag. Vi får se. Och så en ny tjej som jag aldrig har gjort på förut som heter Sanna. Men all info eller att det här infon kommer redan ha sett på min Instagram. Ni som följer mig där. Och om ni inte gör det så finns det länk. Gud vad heter det? Affärs. Alla länkar finns i min description box. Följ på sociala medier. You know the drill. You already know. Och vi ses när vi ses. Jag hoppas att ljudet inte har varit cast eftersom att det blåser så mycket. Vi ses när vi ses. Nu är jag tillbaka på hotellet. Och Vi stannade kvar ett tag i Marstrand och tog det lite lugnt. Ni som har följt min My Story har säkert sett. Och jag utbildade Emil och Daniel lite i Snapchat. Nu har äntligen Daniel och Emil öppnat sina My Stories. Så att till alla som har velat att de ska göra det ett tag, ni har med att tacka. Jag som med all äran. Nej men det var jättekul, så vi har suttit och Snapchatat hela bilresan.
Och inte med varandra. Med er. Det var jättekul och det är nog någonting jag kommer sakna mest. Att bara de här roliga bilresorna man har tillsammans och bara den här grejen att umgås. För att vi pratade om det i en av våra livesändningar, att någon som undrade om vi känner varandra sen innan. Jag och Emil och Daniel känner ju faktiskt inte varandra sen innan. Vi har träffats flera gånger har vi gjort, eller några gånger har vi träffats. Men vi känner ju inte varandra. Men det känns som att, eller under den här resan så har vi fått chansen att lära känna varandra och blivit kompisar på riktigt och inte bara YouTube-kollegor och så här. Träffas på kontoret från båda, eller alla är med i Splay. Nu ska jag bara sätta på mig lite läppglans och ta ut min mobil och ladda den. Och sen ska jag bege mig mot en tjej som heter Sanna, som jag nämnde, som ska fixa mina naglar. Så att upp och iväg. Jag ska packa ner en väska bara för jag vet inte om det här fina vädret kommer hålla i sig eller inte. Men jag hör av mig senare helt enkelt. Så att säg hej då till de här naglarna, så får ni se mina nya naglar sen. God morgon. Nu, eller ja, god morgon och morgon. Klockan är 12. Och vi ska... Jag vet faktiskt inte, jag gick upp relativt tidigt idag. Men jag somnade om, så crewet har bestämt vad vi ska göra. Vi är lediga idag, det betyder att vi ska hitta på något kul. Förmodligen åka någonstans och sola och bada, tror jag, för det är jättefint väder. Och vi hann ju inte bada någonting igår, så jag tänker att... Med tanke på att det enda vi har badat i är smältvatten, så tror jag att vi ska försöka sikta in oss på att bada någonstans där det är lite varmare vatten. Och... Nu är jag klar, så jag tänkte att jag ska höra av mig till gänget vi var ute igår. Så jag är lite seg idag. Jag, Niklas, Daniel och Emil gick ut. Vi var på trädgården, jag har aldrig varit på trädgården förut. Så det var kul, det var jätteroligt. Excuse me, I'm in my background. Men det var jätteroligt. Och här är mina nya naglar, jag har inte visat dem. Jag gjorde Pride-naglar. Den ena tummen är lite väl rosa för min smak, men hon hade ingen klar röd som var glitter, så tänker vi att vi gjorde en, det blev en rosa-ish, men det är bara för att det är Pride. Jag kan inte göra Pride-naglar. Eller jag vill jättegärna göra Pride-naglar. Jag tänker inte vara en sån som, nej, jag kan inte göra rosa för ni. Måste ju vara någon slags rosa röd färg för att kunna göra Pride-flaggan. Love wins. Och ja, men jag ville bara uppdatera lite. Jag ska försöka filma så mycket som möjligt genom hela dagen. Och ursäkta mig, jag är lite seg. Men som sagt, så går det. Vi ses när vi ses, helt enkelt. Puss och kram. Nu har vi tagit oss ut till, vad heter det? Vad heter det stället? Salt? Räfsehöla. Räfsehöla. Jag måste ha på mig solglasögon för jag ser ingenting. Nu har vi... Tångfärs. Tångfärsplats. Nu har vi tagit oss ut till några klipper här ute. Och några klipper. Jag kommer inte ihåg det officiella namnet. Men det är jättetrevligt. Jag köper chips. Pojkarna har badat. Nej, inte jag. Nej. Vi kommer kasta er här. Nej. Ni skulle bara våga. Exakt. Ja. Nej. Det blir en bra my story. Vad hemskt. Och så från Robert's botten säger. Då ska jag sitta och hänga ett tag och sen. Det kommer ta 4 timmar att ta sig hem igen. Då skyddar han till att ta sig in. Och du vet nu. Första gången jag såg dig, och sen det hur du såg mig, då föll allting ut och trött i sand. Jag vet du kände likadant, du var så vacker då. Kör först. Emil, berätta hur det känns. Jävla hugger och dra i armarna. Emil ska alltså hoppa i vattnet alldeles, alldeles strax idag. Tycker du det är så snabbt? Den ska ut på story. Ut på story. Filmar du? Det finns inga krav längre. Vi gör det med klippningen, med parodin. Det blir bara trams. Okej, är ni med då? Ja. Nej, yes. Sluta. Fri lane. Emil. Jag kör nu. Nej. Emil. Nej, Emil. Armane. Nu kör vi. Vänta. Jag gör så här. Nu kör vi. Du, ser någonting kul så hoppar du, okej? Okay? Vad ska jag skicka? Det är något kul att komma. Nu kör. Men jag måste komma på ett tema. Låtsas som att du går i och så ramlar du. Ja, precis. Snuppla. Jag säger såhär, jag är inte vanlig promenad. Nej, men jag snupplar. Daniel. Ja. Daniel, jag snupplar. Daniel, jag snupplar. Jag får ta i lite för att annars. Ja, jag ser. Vänta, jag kanske ska gå här i mitten. Nej, kör vi här. Okej. 1,
1, 2, 3. Jag är ute på vanlig promenad. Daniel, jag snubblar! Nu är vi tillbaka, eller jag är tillbaka i mitt hotellrum. Alla är, vi har kommit tillbaka från idag. Och vi hade åkt... Vi åkte ut till Salt... Jag kommer inte ihåg vad det stället hette. Saltö. Bratten, Saltöbratten, någonting sånt. Vi tog färjan från Saltholmen och åkte ut till några klippor där. Och idag har varit så mysigt. Ett, för att jag får en magisk känsla när jag är i Göteborg. Jag älskar verkligen Göteborg. Jag vill så gärna bo här någon gång längre fram i Göteborg alltså. Tycker att det är en fantastisk stad. Jag har en speciell känsla när jag är här. Jag tycker bara att det är en jättehärlig stad. Och att vi gjorde den här grejen idag var fantastisk. För det var verkligen... Jag tror att det här kommer bli en sån dag som jag kommer minnas. Och som jag kommer tänka tillbaka till. Bara som en sån otroligt mysig dag. Bara gå... Vi har ju blivit ett gäng vi som är här, eller crewet som filmar. Och alltså, jag tror ni aldrig kommer förstå hur mysigt det är att bara gå på en landsväg till en ö, ett samhälle som är så pass idylliskt och mysigt som Salt. Jag tror att det heter Saltö, om jag har fel så får ni rätta mig i kommentarsfältet, ni som är därifrån eller ni som har sommarställen där. Men i alla fall, att gå på en sån idyllisk landsväg och gå bredvid Daniel och Emil när Daniel spelar gitarr eller ukulele eller vad det heter, och att de sjunger, de är så otroligt musikaliska, och bara gå och bara solen värme, ja, nej, magiskt. Det har varit verkligen en jätte, jättehärlig dag. Och nu, jag är lite trött idag för jag har inte sovit så jättemycket natten då, för vi var ute igår på trädgården. Jag vet inte om jag sa det innan, aldrig varit på trädgården förut. Det var kul, lite ung publik kanske. Men det var roligt, det var trevligt utställe. Och innan på dagen så satt vi på en uteservering och det var jättetrevligt. För att det har varit så himla fint väder nu de här två dagarna. Så, jättebra. Gud, det är så himla himla varmt här. Nu har vi tagit oss till Karlshamn. Till Molly. Och till, vi är hos Molly, jag skulle precis komma till det. Men vi är hos Molly och hälsar på i jordgubbs... Landet. Och det är så varmt. Vill du vara med i bloggen? Ja. Ja, hej. Vi har suttit här och provsålt. Nu gud, står jätte i vägen. Och slog rekord direkt. Ja, ja, ja. Japp. En låda gick direkt. Det är jättefestligt. Nu har vi hittat till Kofsa som ligger utanför Karlshamn. Och vi håller på att rigga för söndagsspelning. Och det är jätte varmt och härligt här. Så det ska bli jättespännande. Det är min första söndag, så det blir jättekul. Okay, so. Men även om det är min första söndag så är det Emil och Daniels sista sändning, så det känns lite tråkigt. Så det är lite så här, samtidigt som det är yay. Men jag är jättetaggad. Vi ska spela med, eller vi ska inte spela, Little Jinder ska spela, så jag tror att det kommer bli hur bra som helst. Tänkte att jag ska visa er lite hur det ser ut på set. Jag håller på att soundchecka lite så jag ska inte störa allt för mycket. Tänkte att jag skulle dricka en Red Bull istället. Nu har vi livesänt färdigt och tänkte bada lite. Eftersom att jag fick skit i går för att jag inte badade, så måste jag bada idag. Och det är så varmt här, alltså ni var här och kände värmen. Men det var jättetrevligt, jättemysigt. Och vi har på att packa, eller ja, som sagt igen. Vi ska i alla fall bada lite tänkte vi. Och jag har inte haft på mig det här under livesändningen av yes. I changed. Titta, vi ska bada i mina pyjamasshorts. Jag har inte med mig badkläder. Tänkte vara lite finurlig och ta med mig bekvämare kläder till hemresan. Så jag tog med mig mina pyjamasshorts. Men då var det ju en öken av värme när vi kom hit. Så tänkte jag offrar mina bekväma mjukisshorts. Nu är dags. Nu ska vi gå. Puss hej. Nu har vi minsann badat. Och jag är i chock. Mina lösningar sitter kvar. Vi har ändå hoppat från klippor flera gånger. Om och om igen. Och de sitter kvar. Good. Anta att min teknik är bulletproof. Så nu ska vi vara här ett tag till och sen ska vi åka tillbaka till Göteborg ungefär 3 timmar ish. Så det är det. Hej! Nu kan ingen säga någonting för att jag inte badade igår. Jättemysigt här. Ser ni vad fint? Så vi ska säga hej då till dem som varit här nu. Så ska jag byta om
Nu ska vi be oss.